Jag heter Johan, Falki mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa lite kort hur man jobbar med den Khan Academy-uppgift som heter Views of a Function. Nu ska vi se om jag kan hitta den. Views of a Function, här har vi den. Ser ut som att jag nästan är klar med den. Ska vi se, jag zoomar in på den. Här har vi den. Jag klickar här för det är mer pedagogiskt än att klicka här. Klick. Nu ska vi se. Du ser inte hela den här så jag tar och flyttar det. Anställt lite här. Okej. Vitsen med den här uppgiften är att jobba eller lära sig översätta funktioner till olika former. Här har vi en funktion som är representerad i en värdetabell. Och de vill att vi ska göra om det till en graf. Create a graph. Okej. Så när x är minus 6, då ska y vara minus 9. Okej, får jag scrolla ner lite till. Tar vi en av de här punkterna, minus 6, minus 9. Det här är väl en av de lättare varianterna av de uppgifterna som finns på den här skillen. Minus 4 hänger upp på minus 3, så x är minus 4, y är minus 3. X, när x är minus 2, då är y minus 1. Där är det paret. När x är 0, då är y minus 3. Så är där. Och när x är 2, då är y minus 9. Så vi får en liten schysst böj neråt sådär. Och när vi har satt de här rätt får vi dessutom en schysst graf eller linje som, eller kurva som visar att vi är på rätt spår. Låter bra. Check answer. Tre blad. Fint. Gå vidare. Ska vi se om vi kan få en annan variant av funktion här. Här har vi en annan variant. Vi har en graf av en funktion och vi ska översätta den till en tabell. Så det är precis som den förra fast omvänt. Då kan vi välja vilka x-värden vi vill, vi väljer dem själva och sen så ska vi berätta vilka y-värden som hänger upp med det. X-värden är alltså det vi stoppar in i en funktion och y-värden är det man får ut från funktionen. Så vi kan se, jag börjar med minus 2, minus 1, 0, 1 och 2, någonting sånt. Jag kan ta 5 här förresten, bara för att visa att man inte måste ta dem i ordning. Jag kan till och med hoppa här så att jag kan sätta 5 där, det måste inte vara i stigande ordning. Så att vi ska ta minst 5 olika punkter. Så vi måste inte fylla alla de här. Okej. När x är minus 2. Då är y minus 3. Skriver vi in det. När x är minus 1. Då är y också minus 1 ser ut som. När x är 0. Då säger den här funktionen, den blå funktionen, att y är 1. Okej. När x är 1 så är y 3. Och när x är 5. Så var det här kanske inte helt bra valt. Så vi tar 4 istället. 4, då är y 9. Där. Trevlig, alla är glada. Då ser nästa. Den här då. Här ska vi översätta en funktion från en sån här formel till en värdetabell. Det är inte så dumt alls faktiskt. Och här borde det egentligen stå y lika med 0,5x kvadrat plus 2x plus 2. Men det står inte. Ska vi se, jag testar, sätter in några x-värden igen. Jag får välja vilka x-värden jag vill. Eftersom jag är lite lat av mig så tar jag enkla x-värden. Eller x-värden som jag tycker är enkla. Jag börjar med 0 här. Får se. Jag kan börja med 0 här överst. Faktiskt. När x är 0, då kommer den termen och den termen försvinna. För gånger 0 blir 0. Så har vi plus 2 kvar. Så y 2. När x är, vi tar ettan här först faktiskt. Ettan är lättare. 1. Så minus 1 efter det. När x är 1, då har vi x kvadrat, det blir 1, så vi har en halv plus 2 plus 2, det borde bli 4 och en halv. Skriv 4.5, punkt 5, inte komma 5, annars kommer det inte bli godkänt på den här. När x är minus 1 har vi lite intressantare. Jag börjar med de här två då faktiskt. 2 gånger minus 1 är minus 2. Minus 2 plus 2 kommer ta ut varandra helt och hållet. Så då har vi det här kvar. 0,5 gånger x kvadrat. Vi börjar med potenserna, exponenterna här. Så tar vi minus 1 i kvadrat. X är minus 1, det är plus 1. 0,5 gånger plus 1, det blir 0,5. 0,5 minus 2 plus 2, det blir 0,5. Så 0,5 ska jag väl egentligen säga. Vi går vidare, två till. Kämpa. När x är 2, då kommer x kvadrat bli 4. Hälften av 4, det är 2. Så vi har 2 plus 4, 2 gånger 2 här, 2 plus 4 det är 6, plus 2 till det blir 8. Sådär. Och till slut då,
Vad har vi? När x är 4. Du, jag tror faktiskt jag ska ta och rita den lite bättre. Hur jag tänker. Koppla in min lilla ritplatta. Där, oj vad det skrapar har sig. Det finns en sån här show scratch pad. Det tycker vi om. Okej, när x är 4. X är lika med 4. Det här betyder att 0,5x2 plus 2x plus 2 är lika med 0,5 gånger 4 i kvadrat plus 2 gånger 4 plus 2 plus 2, inte gånger 2. Okej, det här blir då 0,5 gånger 16. Det blir... varför inte skriva ut det? Nej, ändå är gånger 16 plus 8 plus 2. Okej, och det här blir då till slut hälften av 16, det är 8. 8 plus 8, det är 16 plus 2 till, det borde bli 18. Ska vi se om vi kan få rätt på den. 18. Checka en, så nu är det lite spännande här. Jajamän, 3 blad på den. Skönt. Då tar vi en uppgift till. Den här har vi sett förut. Vi läser av den här grafen för att mata in funktionsvärden. Man kan se den här grafen som en oändligt tät tabell faktiskt. Vi ska bara plocka ut 5 av värdena här. Så vi kan ju ta minus 3, minus 2, minus 1, 0 och 1. Varför inte? Minus 3, 6. Här den skär precis på strecket. Kolla noga så att den skär precis på strecket. Annars kan du skriva 5.5 eller något sånt om det är 5.5. Där har vi 6. När vi går fram ett steg här så har den här sjunkit 3 steg. Den sjunker snabbt här. Så den är 3. Går fram ett steg till minus 1 här. Då är y lika med 0. Vi kan se att den här minskar med jämna steg. Det betyder att det är en linjär funktion. Kommer vi prata om vi inte har gjort det redan. När x är 0 så är y minus 3. När x är 1 så är y minus 6. Check answer. 3 blad. Det tycker jag. Okej, här har vi en till sån här jobbig historia. 0 var den lättaste. 1 är den näst lättaste. Sen tycker jag minus 1 kommer in. Sen tycker jag om att ta 2 och 4. För då får vi heltal på de här. Nu multiplicerar man halvar också. Okej, 0. Då har vi 0, 0. Plus 2, den är enkel. 1. Nu kan vi ta scratch på den här. Om x är lika med 1. Så får vi att 1,5x kvadrat. Nu går datorn på knäna när det gäller batteri. Okej, då tar jag huvudet och kör lite snabbare istället. 1. 1,5 minus 3. Det blir... minus 1,5 plus 2, det blir plus 0,5. Minus 1, det är lite intressant. Den här blir fortfarande plus 1,5. Oj, nu sitter jag och skriver över här. Det var kanske inte helt, inte helt smart. Plus 1,5. Minus 3 gånger minus 1, det är plus 3. Så 1,5 plus 3, det är 4,5. Plus 2 till, det blir 6,5. 6,5. Vi har 2 här. 2 kvadrat, det är 4. 4 gånger 1,5, det är 6. 6 minus 6 faktiskt. 2 gånger 3, det är 0. Så vi har plus 2 här igen. Och då kan vi konstatera att när vi har 4 här. 4 kvadrat är 16. 1,5 gånger 16 blir 24. Råkar jag veta. 24 minus, vadå, 12. Det blir 12 kvar plus 2 till, det är 14. Okej, får se om jag kan få fram en till här som är lite lurig. Nähe. Okej, då kör jag den här snabbt. Minus 9 är plus 2. Minus 4, då är funktionsvärdet tydligen 2,5. Minus 1, då är funktionsvärdet 3,5. Vid 0 så är det 4 och vid 3 så ska det vara 7,5. Där har vi 3 förresten. Så, trevligt. Här. Sån här vill jag ha. Som är lite lurigare. Här har vi igen massa funktionsvärden utritade.
Och då ska vi se, de lättaste att ta, det är de som skär precis i kryss här. För här är x minus 5 och y är 5. Så när x minus 5, då är y 5. Den här skär inte riktigt i ett kryss, men nästan. Det duger nog. När x är plus 5, då är y 1. Y-värdet har vi på, uppåt axeln. Vad har vi mer där? En skär typ... Ja, vi har inte så många fler snygga kryss där en skär mitt på. Då får vi ta de här istället. Här har vi x är lika med 3, då y lika med 3,5 ser det ut som. 3, 3,5. Mät noga. Kolla noga på de här. Här har vi förresten ett kryss. När x är 6, då y 2. Och vad har vi mer? Här, den var ju lätt. När x är 0, då är y 3. Och that's it. Jag stannar här. Det här var de viktiga sakerna jag ville visa. Speciellt det här. När du har mjuka grafer, liksom kurvor på det här viset. Kolla noga var någonstans de skär. Och kom ihåg också att du ska skriva punkt istället för komma. Det var det. Vi ses. Hej.